Oh. Hej hej och välkomna till GTA. Hej ska ni vara. Hej. Hey. Vi kör, vi kör extraction här på adversary mode. Oh, shit. Utrar. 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 Jag vill ha nej, jag vet inte fan om jag vill ha helikoptern. Jag kan ju inte köra. Vad sa du att det var extraction mode? Nej, adversary mode, kartan är extraction. Okej. Okay. Ska vi hämta någon då eller vad är det frågan om? Nej, vi ska väl. Jag försöker gå in här, men det är ingen som vill vara med mig. Ja, du får sitta fram. Ja, tack så du Då ska vi se. Häråt ska vi. Vi ska bort till gula punkten, va? Go to the last... No, targets last known location. Nu måste vi hålla koll på vad det står. Ja, ja. Så, ja, men så det inte blir som sist. Det gick ju inte så bra. Nej, när Jinx var med på eran Duel the Gaming, menar du? Nej, när du och jag körde. Jaha, då den gången. Ja, okay. Visserligen var det, visserligen. Nej, ja. Då, vi körde inte där då. Nej, just det, okej. Så var det kanske. Ja, nu är det gult här. Ja, vad ska vi... Find and take out target, står det. Säg till om du ser någonstans. Ja, det, Jag kör som en kratta. De har säkert... Det har gjort det, ja. Mm. Jag ser ingen, kan jag meddela. Jag ser... Akta en softis till, lyckta på den! Ja, det står en bil lite konstigt. Ja, den står där. Jag undrar om inte de har åkt bort mot oss, alltså. Nej, det är ju ett flygplan! Är den som, det är inte den som är blå här på kartan, nej. Nej, det har ingenting blått på... Jo, det var en bil där, ja. Kan de vara här inne, tror jag? Ja, mycket möjligt. Var de någonstans? Nej. Jag vet inte vart de är. Ja, det är oklart. I dagens samhälle så är det oklart. Ja, vad fan! Wow. Där bakom oss! Nej! Där. Nej, det var någon som sprängde någonting här. Softis! Åh, oh, fy fan! Vad gör du, människa? Nej, jag skulle bara kolla en grej. Det är en flaregun, ser du det? Nej. Vad gör jag? Det är Jinx som skjuter flares. Nej. Hoppas jag verkligen inte. Är det en till helikopter? Det är där, ser du inte att det är flaregun där nere? Nej. Där kom... Oj. Där såg jag, exakt när vi sprängdes så såg jag flärsen. Vi lever ju igen. Ja. Fast nu på motorsoj. Motorsoj? Jag såg inga jäkla flär. Jag ser ju dem nu, men jag såg dem inte förut. Nähä, okej. Jag kollar... Vi ska take out the target här. Ja. Jag sköt. Men de syns inte på kartan. Nej, men det är det de inte gör, för fan vad irriterande. Ja, jag har ingen aning om... Den här helikoptern är inte våran. Oklart. Nej, den är inte det. Vart är... Har jag ingen snippra? Det där är inte våran helikopter. Här har jag också inte. Har jag mer vapen? Ja, det har jag ju för fan. Det har jag ju. Nu har jag massvis med vapen här. Vart fan tog helikoptern vägen? Nej, men vad... Jag dog. Samma jävla kille. Vem skjuter de på? Nej. Ja, jo, men jag ser inte vart de skjuter ifrån. Ja, nej, det gör inte jag heller. Jag såg bara helikoptern. De skjuter från bilen. Jag ser ju inte ens att de är på kartan här. Nej, det är nog meningen däremot. De ser oss på kartan, känns det som. Är Lussebulle med i våra team? Nej. Skjuter de från bilen? Jag har ingen aning. Helikoptern däremot är inte med oss. Den kraschar nu. Ja, jäklar! De sitter i en bil! Gör de? Ja, med spattergivär och grejer. Oj, jäklar! Det kom flares där. Jag har dratt 2 stycken RPGs in i dem. De dör inte ändå. Hela bilen alltså. Jag har inte sett någon bil. Nej, bara there is a car, trust me. Där kom det! Wow! En raket. En raketgivärsraket. Ja. Nu. Jag hoppar ut här. Det är någon gul grej på minimappen. Vad är det? Ja, det är oklart. Är det där åt de är kanske? jag tror inte att de... Haha, jag fick en! Fick du han? Det kom en... Åh, nu ser jag bilen. Där dog någon! Tror jag. Aj! Ja, det gjorde han. Jag dödade nog en, tror jag. Jag missade bilen. Nej, jag har varit skjuten. Förbaskat, jag såg bilen i alla fall. Där är bil. Nej, jag är ute. Ute ur matchen. Jag blev utsköten också. Ja, där dog de. Där dog de mig 3 gånger. Ja, fast det där var ju att vi har ju totalt... Det där går ihop. Grejen är att jag såg inte dem på kartan. Ja, men alltså det här med 3 kills eller 3 dödsfall, det är ju totalt ihop. Inte var. Jo, det tror jag. Det skrev de. Player lives står det. Att de skrev det i kommentarerna. Att det är totalt för hela laget. Men jag dött 3 gånger och jag är ute nu. Jag kanske också dött 3 gånger.
Nu, deliver the target to evac point har de som... Varför får jag späcka andra laget? Ja, det är oklart faktiskt. Får du det? Ja. Jag med. Deliver the target to evac point står det. Ja, det är det de ska göra. De ska ta sig någonstans och vi skulle ha stoppat dem, men de stannade där av någon anledning. Men vart är ens target? Nej, target är den gula pricken där borta på kartan, ser du den? Ja, jag ser en prick där. Ja, men det är säkert... Vad fan händer där? Nej, den blå pricken är det target och den gula pricken är det evac point. Så måste du ha. Om du kollar på minimappen så är det en blå liten prick. Men jag får inte upp stor minimapp. Okay. Jag har bara en liten. Upp. Men då kan du trycka på Z. Nej. Ja, nej, den är bara liten is. Ja, jag såg. Ja, det är ordentligt. Men, jaha. Okej. Okay. Det är först en till två wins i alla fall. Och där förlorade vi, för där dog alla säkert i vårat lag då. Och jag åkte ut. Åkte du ut? Mm-hmm. Du är inte kvar här längre. Nej! Okej! Okay. Ja, då kan du inte komma in igen. Kan jag inte joina någon? Nej. Det tror jag, nej. Jag tycker synd om dig. Jinx. Tycker synd om mig. Det går ju inte. Ja, vet vi vad? Nej. Det är min födelsedag idag. Är det? Ja. Grattis! Grattis! Yes! Varsågod för presenten! Jajamän! Gott nytt år! Nej. Gott nytt hår. Gott nytt hår. Gott nytt hår. Jajamän, så är det faktiskt. Ja, men vad jobbigt. Vilket år? Ja, fylla år menar du. Vi tar en liten paus. Jajamän. Då är vi tillbaka. Jajamän. Jinx har inte kommit in än. Ja, försöker. Nej. Ja, det är full... För, alltså, ibland när vi spelar in, då kommer det ju någon sån här som bara spectating. Ja. Nu vill inte jag köra. Nej, jag tror inte att någon vill köra faktiskt. Är det samma sak? Nej, go nej, to the extraction. Nu är vi de andra. Nej, fan, jag hoppar in i helikoptern. Ja, jag kör väl då. Ta handkontrollen då. Ja. Det är väl säkrast. Go to the extraction zone, okej? Okay? Ska vi se vart det är någonstans då? Vänster. Upp i berget. Det är upp i berget, ja. Eller över, kanske. Jajamän. Hur många är vi i helikoptern? Nej, vänta nu. Det är inte oss som ska extractas, eller? Nej. Det är ju som förut. Men då är det den blå pluppen vi ska extrakta, antar jag. Nej, vi ska ju till gula. Ja, men inte vi väl? Jo, det står ju det. Ja, då jag sitter det ju i helikoptern. Ja, det gör du. Okej, nice. Ja. Då kör vi dit. Jag frågade ju hur många det var i helikoptern. Det gjorde jag. Ja. Ja, vi är många. Många. Kommer du? Ja då. Jag trodde inte den gick högre. Jo då, den går så högt. Ja, så. Det är samma ställe. Higher than Snoop Dogg! Kolla nu efter... För de har ju också en helikopter. Vart är den? Ja, det är oklart. Du kan tänka sig att du måste gå ner på marken. Ja. Okej. För att det står fortfarande samma sak. Ja, på väg ner. Om det inte är för att bilen inte är här än. I'm on my way down. Det kan du också. Men håll koll efter deras helikopter. Jag vet inte vart den är, to be honest. Nej, det är ju därför du ska hålla koll på den. Är det ett flygplan? Det är det, ja. Nu är det någon som skjuter på oss. Vart ifrån? Upp, vänster. Ner. Jag sitter... Ja, jag satt ju på jag satt ju på vänstersidan, jag såg ju inte. Oj! Där helikoptern landade på mig när jag spånade. Shit, vad nära vi fick starta nu då. Nej, det där var ju våran. Det där är våra. Det där är inte våran. Ta den! Inte så nära! Jag har varit påkörd av en NPC. Det vart jag. Ja. Det är fel. Det där. Oj! Fy fan vad de spränger nu alltså. Den är i containern whippen till höger. Höger, i containern. Var? Jag tror inte. Nej, det är ju våran gubbe. Oj, jag körde på han. Ja, det var inte våran gubbe. Jo, jag körde på han så han ramlade. Fuck, det var någon som exploderade utav mig där. Det var det, ja. Ja, jag visste att jag fick smaka på rabarberkaka. Nej, förlorar vi? Nej. Jo, förlorade det vi alltihopa. Nej, det här var ju pinsamt. Ja, det är ju bara för att jag är med i spelet. Vi tar en paus igen. Ja, vad cringe. Ja. Då var jag tillbaka! Nej, det var Adversary Mode, fast ett annat Adversary Mode. Du hoppar fallskärm, eller? Ja. Det verkar nästan så. Vad trycker jag på för att hoppa fallskärm? Grön pannkontrollen. Åh, herregud. Varför är vi gröna nu? Vi var ju orangea nyss. Var ska jag landa någonstans? På gula punkten. Åh, herregud, det är ju jättelångt bort ju. Ja, det är ju... Ja. Åh, fy fan, jag kommer inte nå dit.
Varför inte? Men du får ju sikta. Har ni tryckt ut i den fallskärm? Ja, nu gjorde jag det precis över Mario. Nej, jag är ute. Är du ute? Det är ju rök här ju! Ja, det är för att du ska hitta. Vänta nu. Ja, vad fan tog den vägen nu? Du touchar min fallskärm ju. Oj, jag åkte in i en skylt. Grön igen. Så, nu ska vi springa och ta och plocka upp vapen och skjuta det andra laget. Ja, men för fan, jag måste komma ner först. Är du inte nere än? Nej, jag svävar över grön rök. Grön rök, nordväst, nordväst. Okej. Okay. jag ser den röda röken. Är det inte den som talar? Nej, då är du i andra laget kanske. Nej! Grön rök, om jag du, är... Oh, jävlar, jag... Om du ser oj, röd. Vänta nu, jag landar hos fel folk. Nej! Ja, men jag är orange ju. Jag är grön. Jag har landat hos fel folk. Är du lag eller? Nej. Det kanske har varit automatiskt. Vänta nu. För vi var orange. Nej, men det är för att de tog över. Vi måste in i mitten där och ta över. Det är därför. Softis, du möjar ner mig. Det gjorde jag. Ja, stekarna för fest. Åh nej, jag får hoppa fallskärm igen. Ja, visst. Det är bara en sån sak. Nej, men vad fan. Du möjade mig. Vilka färger är ni? Jag är grön. Min overall har grönt. Jag är grön. Jag är orange. Okej. Okay. Ja, då så. Då vet vi. Fast jag var inte orange innan. Nej, det... Nej. Jag var orange innan. Ja, det var jag med. Ja. Ah, jag fattar. Biffen, your team. Okej, okay, då ska man ha färgerna så mycket som möjligt. Ja. Och jävla vad han sprängde! Ser du det? Han sprängde ju hela laget. Han sköt ju missil in i... Nej, jag dog direkt när jag plockade upp ett vapen. Han sköt ju in i röken med granat. Nej, ballong, visp. Ah, jag såg. Han sköt ju ut hela laget. Jag är ju långt åt helskotta här. Det är jättedumt om alla står där inne. Fan vad jag dog. Det är bättre om några står utanför liksom. Ja, herregud. Vänta nu. Fy fan vad högt upp jag drog ut den här. Det var ju dumt. Har jag extra fallskärm, tror jag. Men vad fan hände det där, din biljävel? Ja, visst. Vad hände med bromsarna, liksom? Nej, där... Åh! Jag höll på att hoppa rätt in i propellerna på den här helikoptern. Jag hittade någonting intressant här. Vem är det som kommer där på? Jag kommer i full jävla fräsa. Ja, det där var nog du, ja. Oj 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 oj. Där kommer du mitt framför ögonen på mig. Ja ja. Men vad fan? Jag gjorde en kul byta. Och vad dålig jag är på att snipra tydligen. Ja, visst vet du. Ja. Nej, ballongtratt var det som dödade mig där. Men nu är ju orange helt plötsligt. Jag ser dig. Det var innan också. Ja, det var du. Men död du gick. Där dog du. Men kan du bara lägga ner? Ja. Usch. Jag låter mig ner. Lägg ägg. Lägg ner min truck i keps. Lägg ägg. Jag står och sniprar. Nej, vad fan är det? Akta granat i mitten. Jajamän. Men nu har ju dem. De har mitten. Har de det? Ja. Ni har alltså. Vi är inte samma lag. Nej, det är så. Oh. Vad fan är jag? Jag är grön som sagt. Nej, nu förlorar vi. Du förlorar vi här. Fan! Men hur vann? Oh, jag vann! Men du, är jag och Softis med i samma lag? Ja. Men fan, det stod att du sniprade mig förut ju. Nej, det var nog stärkaren FFS. Ja, stärkaren FFS. Stärkaren. Det är jättemånga i orange team, men jättefå i grön team. Jag såg det. Det var ju udda. Ja, det var det. Jag tror det skulle vara 8 i varje. Jag tror det jag med. Hopp. Ja, då får vi skylla på där om vi förlorar. Ja, men jag vann i alla fall. Ja, jo, det är ju faktiskt sant. Det är bästa födelsedagspresenten! Du kanske får rank up på det här till och med, för det här brukar ge ganska mycket XP och så. Oh, vad blir jag då? 15, va? 15, ja. Det är inte illa. Nej, du. Det har inte varit för. Ja, det var länge sedan du var 15. Oh shit. Oh! Ut med fallskärmen för fan. Ja, jag flyger så in i... Jag har landat. I kalosserna. Jinx died. Vi hade ju fallskärm på mig ju. Vad är det för jävla fallskärm? Kör puller redan, eller? Nej.
Jag kommer snart tills. Kommer bakom dig. Ja, ja. Jävlar vad HP de har. Åh jävlar. Oj, du kom mitta där. Ja, jag fick assisted kill i alla fall. Livet är ju väldigt lite på det orangea teamet, så det, allting hänger på mig här nu. Ja, lite så är faktiskt. Nu så tror jag vi är lika många i varje. Är det så? Ja, jag tror det. Alltså, jag bara mörsar rätt ner med huvudet för det här. Ja, det är jag med. Fast jag siktar ju in här. Ja, lite emot. Så. Lite så. Sikta bättre. Sikta är bättre. Ja, nu är det en gul här. Men... Ja. Oj. Nej, men fan, varför har de så in i helvete med HP? Jag tappar min fallskärm. Jag drar... Ja, men det finns fler. Ja. Jag drar över ett mag på dem. Han sköt ett skott på mig med hagel så dog jag. Mm. Varför är det så? Det gjorde jag. Ja, varför är det så? Laggar de eller så inte skotten registreras? Eller vad är problemet? Du som är dålig, avinstallerar. Jag tror inte att det har med skills att göra faktiskt. Nej, kanske inte. Jag tror inte det. Nej. Åh, så ja. Nu är jag mot den gula. Det är du, ja. Fickan. Så ja. Åh, du ditt lilla patrask! Jag fick. Nej, du var ju inte med mig för fan! Nej, det var den faktiskt inte. Varför kan inte jag skjuta? Han stod precis... Vi leder lite grann. Du ser, det är mätaren ner till höger där. Ah, jag ser den. Ja. Nu hör jag på att krocka med någon i luften här. Det gjorde jag. Ja. Det är ingen som går in i mitten när jag springer in. Ja, gör det. Ta den så vi får färgen i alla fall. Ja, så jag kan fick du springa den. Så, nu är jag död. Är du död? Ja, jag kommer död nu. Ja. Okay. Ja, där dog jag. Men jag tog den i alla fall. Bara ja, så. Ja, men mätaren gick upp lite. Jajamän, dra den. Men för helv... Vete i säcken. Alltså, när jag landar, då har jag ingen armor kvar. För den försvinner när jag landar. Nej, va? Åh, jag fick en! Bra där! Jätteglad. Så jävla tunt. Ska man fylla hela baren där nere, eller? Ja, jag tror det. Åh, herregud. Det står en på ett tak. Ja, det var inte jag. Nej, han var inte med oss. Nej, va? Jag tar dem. Ja, vad fan? Varför växlas inte min... Nu kom den ut. Åh, gudselov. Gusche. Du, är det någon där? Då står och tittar på er. Jag tar han i huvudet. Nej, det gjorde jag inte. Det var någon annan som tog den i huvudet. Nej! Aj! Rage mode! Alltså... Jag vet inte vad jag ska säga. Nej, säg inte så mycket. Jag kan lika gärna bara krascha rätt in i någon. Jag hoppar fallskärm och hoppas på det bästa. Det ger ungefär samma effekt. Ja, som att försöka skjuta dem. Bakom! Nej, förbannat! Det var också kraschade i marken där. Åh, herregud, vad förbannat du. Ja, blir det då? Ja, slå i bordet. Vad var det där som lät? Blonk! Vad var det? Det var kanske ingen som slog i bordet, jag vet inte. Nej, jag är rätt lugn nu. Ja, det var ett in-game-ljud. Jaha. Jag är lugn. Ja, det är inte jag. Jag är vild. Vild och galen. Klockor börjar ringa. Nej, okej. Det var alltså, jag vet att... Vad är det för buskar? Det programmet. Det är mer än vad 95% kan säga. Ja, det är, ja, så är det nog faktiskt. Ja, faktiskt suttit upp och kollat på det jävla programmet. Ja, jag med av någon anledning. Nej, sluta. Jag vet ju inte varför, men... Nej, det är oklart faktiskt. Nu kommer jag in bakom någon här. Okej. Okay. Ja. Där kommer någon fallskärm. Nej! Han krockade med luften! Vad händer då? Vart är du, människa? Jag dog typ. Ah, det var någon som fick han. Oh, nej, alltså. Jag får ju inte vara på marken. Nej, alltså, de vill inte ha dig. Nu vinner vi, tror jag. Jag kommer in i ringen nu. Ja, jag tror vi vinner nu. Kolla mätaren. Kolla mätaren. Vi vann, tror jag. Oh, där satt den! Vilket jävla mök! Ja. Vi vann den! Nej, man. Känn... Det gjorde du. Nej, men om man trycker... Nej. Är det 1-1 nu då, va? Ja. Sitterkaka. Då är det den som vinner nu, alltså, som vinner. Ja. Vi vann de första. De var första. Eller rättare sagt, Jinx var första. Vi vann andra. Ja, just det. Jinx var det. Om man vill börja. Ja, precis. Ja. Rätt skriver rätt. Och jag är hyfsat övertygad om att det var först i två. Jag ska inte säga helt säkert, men jag tror det. Sisten som vinner nu då. Eller ja. Nej. Första som tar vinner nu då.
Den som vinner, vinner. Ja, ja, så kan man också. Så kan man säga. Ja, så. Fan, det är samma punkter varenda gång. Ja, det är konstigt att vi får börja på sprite. Samma sida. Tycker jag. Oklart. Det är lite udda. Nu så. Åh fy fan, så här mycket har jag inte satsat någon gång, tror jag. Asså? Nej, nu jäkla gick det snabbt. De landar i mitten. De landar i mitten. Är inne. Upp med vad? Fan, sladden till handkontrollen är i vägen. Nej, jag hinner inte få upp den. Nej, jag Nej, säger ju det. Fan innan han börjar spruta. Jag hatar när man kommer in i mitten så. Ja. Jag skulle landat vid sidan av istället. Ja, det var det jag gjorde. Nu så. Sparkar jag kul min papperskorg här också. Ja. Jag har min upp och ner. Oh! Papperskorgen. Ja. Nej, men vad gör du, ditt jävla idiot? Ja! Jag skulle skjuta och börja rulla ner för... Nej, men vad gör du? Varför håller jag... Jag såg ju softis ju. Ja, jag ska kasta en handgranat och ta fan styger fram med en liten jävla pistol och skjuter mig rätt upp i luften nej, istället. Nej, vad gör jag? Nu leder de. Ja, det var ju bra. Ja, det är exakt. Det är tvärt emot bra. Du kommer i mitten här. Och jag fan, jag whackar han. Det gjorde du, ja. Ja, med knytnäven. Det hör, trodde jag skulle krascha. Det gjorde jag inte. Det var jävligt nära. Jävligt nära. Nej. Landa! Landa, det är någon som kommer upp från berget här. Jag är i berget. I'm on the mountain. Det ligger en sniper här nämligen. Han står på berget här någonstans. Jag står på berget här någonstans. Han står där uppe. Ja, jag ser. Ser han mig? Ser du han? Ja. Jag träffar han inte. Han är död. Han står uppe på... Ja, du är han död. Ja, jag var också uppe på berget med en sniper. Bra där. Har jag sniper här? Ja, det ligger där nere på marken. Kolla kartan. Ge mig snipparen. Det kommer in här i mitten. Nej, i mitten. Han är dogade. Nej, ja, han snipplar mig. Förbannat. Snippla? Ja. Okej. Okay. Jag är osäker på om det heter så, men... Herregud. Jag ser inte någon. Det gör du inte. Nu tar jag satsar allt jag kan rätt ner här nu. Jag ser inte en jäkel. Är du död eller? Nej, ja, jag är dött. Visst är det, de snipplar ju dig. Ja. Snippra. Jäklar vad snyggt! Det kommer en fallskärm bakom. Ja, jag ser han. Ja, det ser jag att du ser. Oj, jävlar. Ja, det är en till där någonstans. Jävel! Den, ja. Oh! Wow! Vilken explodutt! Ja, fan, jag och en till vi sköt samtidigt. Nej, han splattar mig! Ja. Kolla, vi leder som fan. Ja, men det är för att vi står i mitten konstant. Ja, jag har inte varit där än. Nej, men vi ändrar då. Men jag tar ut folk så de inte kan stå i mitten. Ja, bara en sån sak. Det går inget bra för Inks. Nej, gör det, han rage. Och det är en sniper där uppe igen på berget. Ja, då... Intressant! Where the fuck is that man? Where the fuck is he? Jag ska försöka ta en sniper. Han kommer säkert ta mig innan. Wow, han snipprar mot mig när jag flyger fallskärm här. Det gör han, ja. Ja. Det var lite udda. Vart fan är han? Det är han. Nu är de tre pers där inne i mitten. Inte bra. Hör du vad jag säger? Ja, jag håller på en sniperduell här. Det gör du, ja. Nej, han fick mig. Kjolen i spectating. Han fick mig. Alltså, det är ju så nära nu att vi vinner. Ja, jag har fucking flora mig gjorde de också. Nu är det en orange där nere. Om vi går in och tar den så borde vi typ vinna. Ja, vi gör det. Nej. Det gör det nu. Ja, nu är den gul. Nu kör vi. Musen är sönder. Nej. Där är den, ja. Är det så? Nej, det är bara en plastbit som ramlar bort. Jag hinner ta upp den nu. Oj. Fuck! Nej, men softis, du committar ju. Ja, jag kraschar rätt ner i barken, men fan. Nu är det grön. Men sluta, jag hade ju det för fan på smalbenet där ju. Nej, så var det någon fast... som såg det där. Men in i den då, in i den. Där, ja, nu står jag igen. Nu är det grön. Jag står nu. I den. Ja. Kom in i den. Ja, jag är på väg ner här. Fort. Jag dog. Jag är ovanför, fan bra. Också. Jag är långt för alldeles, jag väcker ut alldeles för långt upp. Det gör du, ja. Och vi behöver den nästa. Vi vann, tror jag. Bra, där. Nej. Vi vann! Hoppas det var två nu. Oj. Vi vann! Bra.
Good job! Oh, awesome! 4000, hej och ja, det var fan klent. Och jag räfflar upp, jag är level 15! Grattis! GG! Tack för att ni har tittat, lämna gärna en kommentar, en tumme upp. Glöm inte att prenumerera och kika in de andra kanaler så kommer vi att höras imorgon! Jajamän! Hejdå! Hejdå! Grattis Jinx! Grattis Jinx!